Även om det regnar här i Stockholm idag. Det är inte bara Tommy som tycker om henne, även Mickey. Och jag skulle kunna stå här i en evighet och berömma hennes livsgärning. Ja, jag pratar förstås om kvinnan som är så känd att hon inte ens behöver ett efternamn. Carola. Häggkvist. Så är det något annat? Och hon dansar med Tobias. Ja, Karlsson. En av Sveriges i särklass bästa röster. Under mina 40 år som artist snart så har jag fått vara med om så fantastiskt mycket som har definierat mig som både person och artist. Jag är med i festivalen, vunnit Eurovision och kastat blommor på Allsång på Skansen. Nu är det faktiskt en helt ny arena jag går in på. Ja, men alltså på riktigt. Carola, the star Häggkvist, plötsligt händer. Yeah! Det är så bra det här. Jag kommer bära dig, jag mörka vatten, jag lovar. Innan Let's Dance så har jag mest blivit koreograferad och stagead kan man säga när man uppträder med en sång. Fast nu glömmer jag att titta dit. Ja, precis. Klappappa. Men alltså, man vet några steg fram och sen ska vi till höger. Eller det där. Bam, bam, bam. Nej. Nu njut och så vänder vi. När jag har stått på scen så har jag ju även sjungit. Om jag tappar ett steg då kan jag så här stå still och sjunga en lång ton istället. Och folk tror att det ska vara så. Men det kan jag inte göra här. Så var där så kan jag hjälpa dig runt sen. Utan här måste jag göra rätt. Nu känns jag stressad. Nu är det otroligt pirrigt. Jag känner det i hela kroppen. Vad har jag gett mig in på? Carola och Tobias i en tango. Tagga på ännu mer. Okej, jag måste ner med mitt knä också. Ja, men det som är utmaningen inför den här chatten, det är ju det att det går snabbt. Sorry. Det är nya steg hela tiden. Det är ju inte längdhopp, alltså. Det är väldigt stort. Men alltså, det är jättemycket att tänka på här. Jag vet. Kom igen, Regis! Samtidigt så får man väl vara lite snäll mot sig själv också. Och se att ibland så är liksom
good enough. Men det tycker inte jag riktigt. Carola vill gärna vara lika bra som jag efter 3 sekunder. Jag håller på i 35 år och hon håller på då i 10 minuter. Så det är klart att det är skillnad på det. Hoppas att det varit pinsamt för mig om hon har varit lika bra som jag eller bättre nu efter så kort tid. När jag har presterat som bäst, då är det ibland också faktiskt i lite motstånd. Ja. Jag har varit tvungen att göra det. För att ibland överleva en del konserter när det har varit tråkiga telefonsamtal eller rubriker, så har jag bara varit tvungen att vara en krigare faktiskt. Kom igen då, kom. Här finns det ingen genväg alls. Alltså nej. På med bältet bara, så kör vi. Det är bättre. Mycket bättre. Nu gäller det verkligen att ge allt. Carola och Tobias i en cha-cha. Du längtar efter nästa steg, men jag har börjat fästa mig. Du ville alltid samma saker, nu är jag inte lika säker. Vi siktar emot rymden, vi fastnar ibland molnen, och jag vill se. Carola och Tobias i en American Smooth. There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in the sky, more blue. If I can dream of a better land. Fantasy, sagan ger oss svar.
och Tobias. You'll be my heart. Yes, you'll be my heart. Come stop your crying, it will be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around.